Civilkurage är att göra det som känns rätt i hjärtat, fast det kanske känns lite jobbigt i magen. Att följa sina värderingar när gruppen säger ja, fast att du vet att det rätta är nej. Det kan vara att fråga en person som ligger i snön om allt är okej. Det kan vara att knacka på hos en granne när du hör oväsen. Det kan vara att alltid, alltid.